Var det dags för race. Kroppen känns väl ganska sliten. Jag har kletat in mig med tigerbalsam på ben och röv. Jag hoppas att jag ska få dem lite mjukare. Fast mer nervös inför de här lite mer specifika passen. Tjingeling och välkommen till ny vecka i vägen till Valencia. Idag måndag har det som vanligt blivit en dubbellunk. Höll på att få sällskap på morgonlunken. Och se, idag kanske man kan få lite sällskap på morgonlunken. Det är några rackare som är ute och springer barfota här. Inte ensam ute på en morninglunk. Bra jävla tassar. Ja, bakspårade han i 3 kilometer när han hade sprungit längs en skogsväg. Så att det var ganska stora labbar på den. Så att det var kanske bäst för både, eller i alla fall för mig, att vi inte stötte ihop. Den här veckan är ju höjdpunkten och det viktigaste passet blir ju Uppsala maraton. Det blir skoj att dra på sig en nummerlapp igen och se lite var man står på distansen. Jag hoppas väl att jag ska kunna ta mig igenom relativt lindrigt och kunna träna på bra nästa vecka också, att det inte ska sitta i för länge. Men jag sprang tidigare i år 2.23 på Helsingborg maraton som inte är så snabb bana. Och det skakade jag av mig ganska snabbt efteråt och vart återhämtad några dagar efter. Så att det ska nog gå bra. Vi får se. Någonstans 2.30, 2.25 är nog tanken att springa på. Sen vill man ju givetvis, när jag alltid ställer upp ett lopp, så vill jag försöka vinna. Oavsett om jag nu inte behöver gå all in. För går jag all in på en mara så kommer det kommer sitta i så pass länge och då kommer det inte bli något bra för Valencia. Och det är det som är det viktiga framöver. Så får vi se. Eventuellt så blir det ett progressivt lopp där jag går ut lite lugnare och förhoppningsvis kan få sällskap en bit. Sen ska man aldrig ta för givet att man kommer vinna ett lopp, men jag hoppas på det och jag siktar på det. Vi kommer åka ner till Uppsala på onsdag redan. Så att ni får hänga på, så får vi se vad vi hittar på den här veckan. Ut och värmer upp. Brukar alltid värma upp mot asfaltverket. Springer 10 minuter, sen blir det tvärgir. Det är skönt att springa hem tillbaks och byta skor. Så känner man lite hur mycket kläder man behöver ha på sig ifall man ska dra på sig något mer. Eller hur mycket man kan plocka av sig inför tröskelpass. Moments later. Stopp. Färdig med dagens, eller morgonens tröskelpass. Jag gick lite väl ojämnt idag, tyckte jag att jag gick ut lite för hårt på varje intervall och sen ska man försöka slappna av lite grann och då är det lätt att man slappnar av lite för mycket. Men ändå helt okej pass med lagom bra kropp. Det är ganska skönt väder ute, inte så mycket vind och 3-4 grader så att det är skönt. Ja, jag har värmt upp 15 minuters lunk inför eftermiddagens 12x1000. Kändes ganska segt så jag hoppas att det blir bättre när jag väl kommer igång med intervallerna. A little longer than a few minutes later. Klar. Riktigt pissjobbigt idag. Men det positiva är att det är faktiskt blir ingen dubbeltröskel på torsdag. Så att de har gjorda nu för den här veckan. Så att det var väldigt skönt att få vara klar med det för den här veckan. Det blir för hårt med dubbeltröskel 2 dagar den här veckan. Jag ska springa maran i Uppsala på lördag. Så då får det räcka med en dubbeltröskeldag. Tanken är framöver att ta bort en dubbeltröskeldag och köra dubbeltröskel tisdag och ett maratonspecifikt pass fredag. Men en vecka i taget. Så att den här veckan blir det dubbeltröskel idag och maran på lördag. Kanske några drag eller någonting på torsdag. Vi får se. Dubbellunk. Vi börjar med morgonlunken här uppe i Hundvent. En del klättring, det blir en del höjdmeter. Det går inte snabbt upp inte. Slitna ben.
på semi-långlugn i Nosten. Så att här är det stigar åt alla möjliga håll som man kan välja vart man ska. Så ibland så hamnar man i något riktigt elände. Så jag hoppas att det dyker upp någon bättre stig snart. Det går stigar åt lite alla möjliga håll här inne. Det är kul, men det är lite blandad kvalitet. O-ringen gick ju här för 2 år sedan, så då har den tillkommit ännu mer stigar. Afternoon semi gånglugnt ut och reka lite på banan inför lördagens mara. Jag ser vart jag ska sätta in dödsstöten någonstans. Kanske blir det här på bryggorna. Det ser in i helvete i ben. Andas knappt gjort det på hela passen. Det börjar bli skrävlar. Sveten, yngre och jävlig. 4 mil 2 dagar inför ett maraton. Eller lite drygt 4 mil. Men vi har en plan och jag tror att en lugn dag imorgon så ska benen bli superduper till lördag. Eller tillräckligt superduper åtminstone. Ett stycke skänk ifrån ovan. 10 kilometers enkel lunk inför imorgon. Benen kändes bra. Så att jag har återhämtat mig från gårdagen. Extremt skönt att bara få köra en enkel lunk nu och ladda på inför imorgon. Det är mycket löv längs banan. I princip bara grus första halvan. Så vi får se. Eventuellt så går det nog lite långsammare första halvan. Sen lite snabbare andra halvan. Men sen är tanken att ta i lite mer. Andra halvan också, så att vi får se. Så nu är det dags att trycka i sig lite pasta, chips och massera och stretcha lite grann. Så att kroppen är pigg och fräsch inför imorgon. Det är för att slippa skav eller om det är för att inte frysa ihjäl som man kladdar in kroppen med vaselin idag. Det är väl lite oklart. Mellan 0 till 2 grader ska det nog vara på termometern. Och det är dags för race. Kroppen känns väl ganska sliten. Jag har kletat in mig med tigerbalsam på ben och röv. Vi hoppas att jag ska få dem lite mjukare. Oftast mer nervös inför de här lite mer specifika passen än inför själva maran. Det är ju alltid lite gambling när man springer sånt här lite halvsliten i kroppen. Så finns det ju inga garantier. Som mot Valencia, så då är det så att man springer sådana här pass egentligen lite för sliten i kroppen, och det finns alltid en risk som man måste vara medveten om. Men jag tycker absolut det är värt att ta risken. För att springa bra i Valencia sen så vill jag verkligen få ut allt. Det vore lättare att träna lite lugnare och vara ganska säker att man tar sig till start. Men det är liksom det som är charmen med att man är aldrig riktigt säker om man tar sig till start. Men nu är vi på väg ner till starten. Om 8 minuter ska vi åka ner dit i Rugge, så får vi se vad benen håller till. Tillbaks på pojkrummet, men dock den här veckan i svärfars pojkrum. Tanken var att ta en veckoavslutsnacket redan nu på lördag. Dagens lopp eller träningspass var ju extremt lyckat. Jag är väl lite kluven till vad jag ska kalla det, men jag vill också vara ärlig och säga att jag inte springer allt vad jag kan när jag inte gör det. På ett sätt så känns det lite respektlöst att säga att jag inte springer allt vad jag kan. Men på ett sätt så känns det fel att inte säga sanningen. Om jag inte springer allt vad jag kan så vill jag inte säga att jag har sprungit allt vad jag kan. Så att det är väl lite blandad hur man ska uttrycka sig. Det gick ju mycket fortare idag än vad jag hade planerat. Så att jag hade ju sagt runt 2.25 hade jag trott, men det gick väl snabbare redan från start. Men det kändes ändå väldigt kontrollerat, så att det var inte så att jag var orolig för att jag hade gått ut för hårt ändå. Det kändes bra i stort sett hela loppet. Fram till 25.30 så kände jag absolut ingenting. Sen sista 10-12 började jag väl andas lite mer, men ändå inte. Det var inte så att jag höll på att klappa ihop någon gång, så att det kändes väldigt
bra ända in i mål. Så att det var jäkligt kul att få det här in i banken. Men att springa 2.19 på en mara och inte ta i för kung och fosterland var jäkligt skönt. Jag trodde inte det i morse när jag vaknade och fick lov att smörja in mig med tigerbalsam för att få igång benen som var ganska sletna. Så kändes det jäkligt bra. Om ni är sugna att se mer på splittar under loppet och så får ni gärna gå in på min Strava och kika på aktiviteten, så kommer ni få se mer om ni vill gräva djupare i detaljer och studera det. GPSen var ju inte 100 och det vart lite ojämnt eftersom det är mer än 50, kanske 70% grus på banan och ganska mycket löv ute längs banan, så blev det att vissa partier och vissa kilometrar gick långsammare för det. Och så fort man kom ut på lite asfalt så gick det hux flux 10 sekunder snabbare per kilometer när jag kom ut på asfalt med samma ansträngning. Så nästa vecka är tanken att köra lite lugnare och sen lasta på med 2 veckor med väldigt hård träning. Sen börja släppa upp mot Valencia, så tror jag att jag kan få en riktigt bra formtopp. Den här veckan så drar jag upp lite grafik här på, så att här kan ni se vad jag har gjort den här veckan i träningsväg. Så att det är ju en bra träningsvecka med hög volym och sen få toppa det med det här bra maratonloppet som är mitt 3:e snabbaste någonsin. Jag hoppas att ni gillar avsnittet, så då kan ni gilla det här nere och så kan ni få prenumerera på kanalen och dela och berätta för era vänner att den här kanalen finns, så att det blir fler, för det betyder ganska mycket för mig själv om jag ska kunna fortsätta satsa så på löpningen som jag gör nu. Så hoppas ni har tyckt det har varit kul, så syns vi nästa söndag igen. Fridens liljor.